Sådär. Allt ska funka som det ska. Jag lite reklam för dans. Min dans. Jättekul. Nej, men vi startar timern. Som jag annars alltid glömmer. Då kör vi daily. Fast om det blir så mycket mer än så ikväll. Vart ska jag? Light off. Ska vi se. Vad är det här inne? Okej, vi har Judas. Om vi dör. Vi ska göra saker och ting lättare. Men. Ja. Ups. Ups. Diamonds. Skulle kunna vara någonting med skydd här. Det är det också. Men ingenting jag vill köpa. Åh gud, vad jag hatar dig. Med lite damage. Det var sämst. Jag är säker på att de där spinnarna spånar med fullt liv utan man... Nej, det brukar inte göra. Det är ju lång tid att döda nu. Oh. Skjut snabbare. Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Pew, pew. Vi kollar här. Med elden. Skiter i dig. Här har vi en lustig sten. Som tycker jag om. Åh. Kolla, den är gratis. Spider baby. Aha. Fick faktiskt grejer. Oops. Vad med nycklar?
Just det, under det. Öppnar ju kistor gratis. Det är sant. Darkness, my old friend. Hörrni, jättedåligt med nycklar. De här gula tårarna kan helt sönder stenar. Jag vet inte om de gör mer skada, men kanske de gör också. Låt det vara osagt. Vi köttar. Så. Ja. Så. Det där var... Saknar nycklar. Ja. Sweet. Kan du visst öppna? Antingen så ser vi alla. Vad händer dig? Much rather take you, my friend. Is. Och gratis så mycket. Så undrar om det där är. Oh. Hello darkness my old friend. Låt oss samla mer mynt. Vi ska försöka hitta vad. Tumadan. Gör sådär, jag vet inte. Så dåligt. Okej, ingenting där. Vi har en NF på ett gång.
grej där funkar. Det var jättedåligt. Jag måste bomba för att den ska bli en bro. Då vet vi det. Ja. Okej. Ja, andra pillen någonstans. Jo, där inne har vi ett. Eller vi snålar inte, men... Här var det piller. Infested. Infested? Just det, vi kan ta... Peritro. Du som vi alla hatar. Alla hatar dig. Alla hatar dig. Ah, det var någon. Lustig sten. Oh. Okej, vi har damage. Och vi har... Nappen ger väl bara liv. Men den lila är... Den lila. Det är pure damage i alla fall. Jag vill bara vara stensäker på vad nappen gör. Men jag får det liv. Tears up. Ja, nej. Jag tar damage. Det är fint. Fint det! Det var ju det sämsta jag gjort idag. Sönder runnet. Så nera. Trevligt.
tycka om det här rummet? Om man inte kan flyga? Ja, man kan spränga upp dörrar också. Jajamän. Så mycket jag inte visste. Ska jag snurra? Nej, jag är för jäkta nu. Massa hjärtan, men... Mom's knife. Okej då. Här är både... Vi kanske tappar min... Gula skotten. Skulle jag tro. Ingenting mer att hämta här. Vi kör på. Ja. Backstab. Betrayal. Och samma. Ska jag leva ännu farligare? Let's do it! Funkar väl inte med en knife, typ hold the light eller något sånt där. Ja, hold the light. Det är tveksamt att det funkar till mom's knife. Nej, exakt. Jag vill lite åt affären innan jag funderar vidare på att göra någonting där. Så. Jaha. Ja, men då kollar vi väl här då. Ja.
Hej. Vi smälter allt det rör vi. Tål dock ingenting. Det ser gärna mina ignore. Livet alltså. Den andra är... Oh, jag sökte upp den bara för en dag sedan. Och den andra... Så en health up. Ja, då kanske jag tar det då. Båda var mitt liv. Men all right. Nu har jag tre liv i alla fall. Vi fortsätter. Se om vi hittar en... här. Just det, jag glömde kolla vapnet. Vanlig kista. Skiter vi det? Då skiter vi det. Do hurts.
tror jag som har maxat antal flugor jag kan ha. Bomber och granater. Ja. Tack. Okej. Hej. Oj, vad jag gör skada nu. Just det, när det är en sån här alltså, det är väl typ alltid. Tidsglaset. Nej, skit i det. Vi kör vidare. Det blev inte så roligt som jag hade hoppats på. Men inte roligt. Percano. Låt oss ha kvar dig. Natti Isak, tjena Spyware, hur är det? Hur har det gått med lucköppningarna so far? Something's wrong. Hangman. Jag tror att det startade i dagens spel. Vad var dagens spel? Jag såg ju 1 december i efterhand i alla fall. Jag gick in och kollade din vod. Men dagens lucka har jag inte sett faktiskt. Det var nära. Credit card, men det finns ingen affär längre. Crashlands. Don't start Terraria Chosen. Okej. Tack för vådtittande. Ja, nej, det var... Jag var ju nyfiken på vad det var för lucka. Så det är skönt att kunna kolla in vodden. Till credit card, 2 credit cards.
tackar för allt ni hittar. Jag behöver verkligen liv. Boom, boom, boom. Mer. Shit, vad generöst. Vad har du gjort annars idag då, Spyware? Vad dog jag? Ja. Bones of steel. Balls of steel. One makes you small. Mot Bossve. Nu är det Bossve. Sådär. Isaac. Jag vet inte om jag... vill ha någon av dem här faktiskt. Jag tror jag nöjer mig. Jag är nöjd. Ska jag shuffla runt stads? Eller ska jag vill... Nej, vi shufflar. Så drar vi vidare. Har du mycket kvar? Har du någon koll? Vart ska vi tro? Vart vill vi? Så. Ja, jag har fått sjukt mycket damage items. Så att jag känner mig stark. Okej, virus, välkommen. Haft en bra dag. Jag höll dock på dö. Men jag lyckades ju spåna om som en annan karaktär. Det är bara det fog. Jaha, hej. Ja, så, tack. Åh, jag har fått snett. Det är ovanligt. Självproduktion har lite osannolig idag. Jaha, all right. Är det en valp eller är det... en äldre hund. Så att jag... ja. Gör någonting med den.
Det är jättedåligt. Split. Tredje en av fyra, så det borde ju vara lite mindre än halva kvar. Kör totalt blind, all right. Ja. Vi kör väl bara bossar direkt så att vi blir klara med det här. Vi leker. Oh, vad tråkigt. Oj, det var inte min. Så. Jag tror bossen är hitåt. Tonårsjobbig, okej. Vad fint. Done. Jag höll på att strula till det där i början, men styr upp det. I fixed. Våningen och bossen. Ja. Eve Greedier då. Snark. Jag ska försöka ett seriöst försök, sen ska jag nog se lite serier innan jag går och sover. Oh, Halo i affären också. Det här kan vara en trevlig start. Tror jag. Om jag överlever den första rundan. Okej, okay. Det var jättedåligt. Jag överlevde inte ens första bågen. I hate spiders. Och det som såg ut att kunna vara en bra start. Nej, inte. Spindlar, eller hur? Ingen kärlek till dem. Goddammit. Liv. Jag förstår inte varför de inte tryckte in en restart-knapp på något sätt i på konsolversionerna. Damage för liv där. Mycket bättre start.
spindlar. Var är det spindlar igen? Just det, jag har inte öppnat den där han heller. Nu har jag dock inte koll vilken där jag skjuter. Okej, nu. Mer pengar. Sen borde jag få... det hoppas snabbt. Det är skitfick. Vidare ner en våning. Att jag får curses här är rätt ovanligt. Får jag bara en curse till för att jag sa det. Inga roliga saker nu i affären. Den kostar 7 i och för sig. Det är inte kul. Okej. Större rum i och för sig. Det underlättar och det är inte laserkort heller. Aj, aj. Tänk om du skulle vilja ge mig något trevligt någon gång. Gud vad jag hade haft kul. Ska vi
Våga chansa på att det kommer något bra. Boo. Boo. Då skiter vi den. Då får vi nästa våning. Försöker jag någon. Skulle vilja ha mer blåa liv. Hej, hej. Okej, jag har ju där. Får jag direkt damage. Eller så får jag någonting jag inte vet vad det är. Så. Oj. Kanske borde ta den där. Nu är det väl laser igen nu. Hej! Tillräckligt med damage. Måste bara överleva. Det skulle vara guld vart hitta den där som gör att jag får liv. Jaha. Whoops. Jag kanske gjorde något dumt några gånger där. Så jag har två gyllene.
Kistor. Alltså, är det bara liv på den där nu? Inte riktigt nu. Det är jag själv som är ute med. Så jävla dåligt. Ska vi se om jag lyckas göra det här utan att starta ett krig. Kanske. Vill ju. Så. Ja, det där var verkligen ett trollrum utan dess like. Okej. Ingenting under rummet sen. Vi går vidare. Jag behöver en nyckel dock. Ja, vi kan kolla om vi får. Vi kan skjuta dig. Ingenting billigt. Vi går vidare. Här får vi mer skada. Vi har redan sjukt mycket damage, så. Thank you.
Men. Tack. Peru. Titta. Fick ju någonting gratis. Då ska vi se. Jag vet inte om jag vill ha dig. Eller så kanske jag vill ha dig visst. Vi kollar på det här. Nej. Ja, kanske den blåa. Den... Nej. Gud vad tråkigt. Alltså damage, jag tror inte jag behöver mer. Det är fear shot, han springer fri. Kan ju bli ferad i och för sig. I och för sig så tror jag inte fear funkar på boss. Nej, vi skiter det där. Vi skiter det där. Och sen så drar vi bara. Ja, idag. Perfekt. Skit. Ja. Sådär. Skulle kunna köpa
blått hjärta kanske. Antingen det eller att man snurrar på dig. För att försöka få det jag vill ha. In i nasen. Tappade mycket där. Nej. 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 Var de flyger långt ibland. Nej men titta. Ja, ska vi se om jag lyckas göra det här utan att väcka. Ja, kanske. Inga fler nycklar i alla fall. Maxa liv. Alltid något. Då kommer jag dö av mina egna skott. Det är så där. Thank you.
Oss två. Men det går inte att undvika om det här igen. Nej. Vad det? Nej. Failar på det här. Men kan vi få göra det här på? Hade jag haft vad heter den? Pyromancer, är det så den heter? Pyromaniac. Då hade det ju varit GG. Men jag fick aldrig den. Ett bra försök, ja det var det. Tack så mycket. Det här är så tråkigt, eller att det här game-modet är så tråkigt, men jag vill göra allt, eller ja. Someday I will do it. Jag tycker att Eve som karaktär är tråkig också. Tycker jag. Ja, nej, jag tror jag ska ge mig för ikväll. Poppa popcorn och se något tv innan jag går och sover. Innan jag går och sover. Annars så planerar jag väl mer stream imorgon. Jag ska iväg och dansa bara mellan 1 och 3. Så får se om det blir någon stream före det. Eller om det blir... ja. Efter. I den kräver vi coins dock. I den tokens. 211 har jag i och för sig. Isaac helt klart. Magdalene, Kane, Judas, Blue Baby. Vad var det? 1, 2, 3, 4, 5. Fem karaktärer är helt klara. Eve, Samson, Azazel, Lazarus, Eden, Lost, Lilith, Keeper, Apogeon. Precis. Tack för att du har varit här. Oh noes. Så hörs vi imorgon kanske. Take care, godnatt. Godnatt. Åh. Oh.